Nu längtar vi efter att få se Felicia. Sitt. Felicia Lund. Nej. Jag hoppas att hon kommer strax med sin hund. Som heter vad då, Felicia? Ice. En Australian Shepherd. Ja. Varsågod. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Lisa och Ice, stora applåder för dem. Och vi har ytterligare fyra startande i den här freestyle-uppvisningen. Och nu